Det här som du har i händerna, Gustav, det ser ut som vanlig plywood. Men det är det inte, eller? Nej, det är en typ av formbar plywood som består av samma element egentligen som en vanlig plywoodskiva. Tunna lager av faner, träfaner, som är ihoplimmade. Skillnaden är att den här är limmad med en typ av smältlim. Så när man värmer upp den här skivan så löses det smältlimmet upp. Och så kan man forma skivan, och när den sen kallnar så håller den formen som man har format. Och vad är det för fördelar med det? Men det är om man ska göra böjda detaljer till i utställningar eller möbler eller så. Traditionellt så får man ju limma tunna faner med vanligt trälim. Och det går åt väldigt mycket lim, och det är många moment och olika faner som ska ligga åt olika håll. Men med det här så har man ju liksom skivan färdig. Du behöver inte hålla på och slabba med lim och så, utan du tillsätter värmen och sen är det bara att böja. Liksom. Så man behöver en ugn och stoppa skivan i först? Ja, en ugn eller helst en typ av fanerpress som är en stor press som pressar ihop skivan med värme i, så att man värmer upp skivan. Men det viktiga är att man sen när man formar den, att man har press på skivan då, så att liksom de här lagren limmas ihop, det här löst uppvärmda smältlimmet, så att det trycks ihop igen så att den håller formen. Och hur varmt ska det vara för att man ska kunna forma det? Det här smältlimmet smälter vid 90-95 grader. Så att över det, och man kan värma upp till 150 grader. Det vill ju till liksom att värmen går in i kärnan på så att alla lager blir uppvärmda. Ju högre värme, desto längre tid har man ju att forma skivan sen. För sen när den kommer ner under 95 så börjar den sakta liksom hårdna. Och vid 70 grader brukar man säga, eller säger de att då håller den formen. Liksom. Nu är det furu där på, va? På ytskiktet här. Det är björk det här. Det är björk. Men om man vill ha ett annat ytskikt, hur gör man då? Det finns en typ av skiva som... Antingen gör man så att man formar den här och så limmar man på ett ytskikt på traditionellt sätt. Men det finns också en skiva där den här smältlimsfilmen ligger på utsidan också. Så du lägger du på det faner eller laminat som du vill ha innan du stoppar in den i pressen. Och så värmer du den med press, och då fastnar den där, och sen när du formar den så hänger den liksom med den ytan som man väljer. Den vakuumpumpen, det är en sån typ av vakuumpump som man kopplar direkt på tryckluften och omvandlar tryckluften till att suga luft istället. Så det går att använda med liksom en vanlig tryckluftslang eller kompressor. Så slår man på den bara. Men det finns inget stopp för hur mycket den ska suga ut, så att den suger liksom så länge den kan eller kontinuerligt. Så det är därför jag stängde av den lite, för annars kan den suga sönder den här säcken. Du har tejpat den här skivan också. Varför den? Ja, i det här fallet har jag tejpat den just för att det är ett faner. I det här fallet ett furufaner på som det kan spricka lite. Och det ser man att det har spruckit lite här över nu också. Och det är för att försöka hålla ihop den lite. Den tar man ju bort sen och så slipar man ju det här så det försvinner de här märkena. Hur gör man med sprickorna, eventuella sprickor då som blir? Ja, oftast så kan man, det finns ju olika typer av vaxar man kan stoppa i som håller samma färgton som träslaget eller spackel som också håller samma färgton. Men det finns andra typer av formpressar också? Jo, det gör det. I det här fallet så har jag ju gjort en form som är undersidan eller innerradien på den här konformen som det ska bli.
Och med det här vakuumet då slipper jag göra en överform liksom, som skulle ha pressat här. Det finns ju massa sådana typer av när man gör industriellt, när man gör de här klassiska danska designmöblerna som ju också är en limmade sån här plywoodskikt. Då har man ju oftast liksom en större press som består av en underdel, formen under, och en överdel som då pressar i varandra, och sen hamnar liksom själva stolen är däremellan så att de limmar ihop de här skikten. Är det här någonting som alla kan skaffa sig? Jo, det finns, alltså det är ingenting som finns i en vanlig byggvaruhandel, men det finns ju återförsäljare i Sverige som säljer den här skivan, både den här som vi har här utan det här limmet på utsidan och det med lim på utsidan. Och det finns ju olika tjocklekar, den här är 7 tror jag, och sen finns det 10 också millimeters tjocklek, och så finns det en som är tunnare, men den svenska återförsäljaren har bara 7 och 10 millimeters, men det går ju att beställa från återförsäljaren. Om man jämför priser då med en vanlig plywood? Ja, den är ju ganska mycket dyrare. Om man jämför med en björkplywood, det här är ju björkfaner på den här också. Om man jämför med en vanlig björkplywood så är den ju mer än dubbelt så dyr. Men den sparar ju mycket tid också. Jag menar, vanlig björkplywood är ju bara plan liksom. Men den sparar ju mycket tid om man ska göra böjda former eller så. Och blir väldigt stark när den, liksom, när den har fått sin form. Så att det finns ju vinningar med det också, såklart.